Ja, yes, det är väldigt många nu som har gått ut och man har tagit det väldigt lugnt med de här corona, social distancing och alltihopa. Ja. Man har hängt och man har festat, man har dansat och bla bla bla. Och och man har varit ganska kritisk andra då, vi som har stått lite på andra sidan och tyckte att så här, vad fan, håller hemma, håll avstånd. Ja. Vi har, en del av oss har klagat lite på myndigheter att bara, fan, men gör någonting. Sätt dit dem. Sätt dit dem, ja. Eller gör en jävla stor karantän i hela världen. Eller i Sverige som vi har i världen. Ja. Men nu är det alltså 5 stycken restauranger, pubbar, /pubbar som alltså då har fått stänga ner. Alltså får man outa dem, tänker jag. Alltså så här, det är väl taskigt mot dem. Men vem bryr sig? De, nej, men de är ändå stängt just nu. Så att det är så här, man skiter i det. Nej, men alltså det är bara bra att veta kanske. Ja, det är sant. Folket. Ja, men då får vi se. Ni som har varit på Raw Sushi & Bar, eller Raw Sushi & Bowl, den är stängd. Ja. The International Bar. Aha. Mm, fancy. Mm. Carmen. Carmen. Som din mamma. Ja, hon är också stängd. Hon är också stängd. The Central Bar på Folkungagatan. Aha, ja. Mm. Och Charles Dickens. Och Charles Dickens också. Har du varit inne hos några av dem? Jag har aldrig besökt några av dem. Inte. Nej. Inte. Har inte du? Har du? Nej. Nej. Kanske Charles Dickens. Ja. Mm. Charles Dickens. Ja. Nej, jag har inte varit där. Men då vet vi i alla fall vilka det är som är stängda. Och jag hoppas liksom... Tydligen, de har gjort väldigt många återkollar. Alltså, de har ju verkligen... Jävligt bra. 3 dagar i rad har de varit hos vissa. Liksom. Så att det är så här... De har ju ändå fått chansen att göra förbättringar. Ja. Så här ligger andra. Vi måste vara så här hårda, tycker jag. Men jag läste, eller jag kollade lite så här på social medier, så är det var, alltså det var mycket studenter som gick ut i helgen och firade liksom att de tog på sig mössorna. Och då var det några studenter som blev intervjuade och säger så här, men vad fan, det är ju inget fel liksom, låt oss fira, vi får inte ta studenten, så låt oss göra det här, vi är inte i riskgruppen, vi är inte sjuka, vi smittar inte någon, låt oss bara vara i fred. Och då tänker jag så här, jaha, trevligt. Ja. Punkt. Liksom. Men man har ju inte fattat. Kan man ha annan där som är smittad? Och så blir du smittad, vilket gör att du sen smittar någon annan. Det är det som är problemet. Mm. Herregud. Men jag tycker vi ska ringa Tegnell och fråga. Ja, vi ringer honom. Jag tror att han har tid att svara på oss. Ursäkta. Tja. Tegge. AT. Hörru. Tja, men. Tja, exakt så. Ja, men det är bra. Ja. Men så är det. Så att, då vet ni i alla fall vilka ställen det är som... Jag tror att det kommer mer under dagarna. Ja, det tror jag också. Men vi hoppas ni där ute, fan, gör erat liksom. Gå inte ut, sitt hemma, ta en liten promenad i skogen med 15 meter avstånd. Ja, det är så, det tycker jag också. Åka upp till Norrland, där det är svårt att träffa folk. Eller hur? Ja. Bra, tack Darja för den informationen. Ja, men trevligt.